Vattenkraften har byggt Sverige starkt. Men när vattenkraften byggdes ut togs liten eller ingen hänsyn till vattenmiljön. Vår natur fick betala ett högt pris. Forsande vattendrag har förvandlats till sterila stenöknar. Många fiskbestånd har redan slagits ut. Ålen försvinner snart helt om inget görs. Runt om i Sverige finns det kvar tusentals dammar och andra vandringshinder. De flesta av dem har spelat ut sin roll för energiproduktionen. Det är dags nu att lämna tillbaka det vi en gång tog. Fritt strömmande vattendrag ger nytt liv. Fritt strömmande vattendrag kan ge nya jobb. Det har man förstått i Hudiksvall och Nordanstig i Hälsingland. Här arbetar man för att återställa vad som förstörts. Meter efter meter, mil efter mil. I många bäckar små. Sveriges sportfiske- och fiskevårdsförbund är den enda organisationen i Sverige som har fullt fokus på livet under vattenytan. Joel och John är två av alla anställda som jobbar för friska fiskbestånd i friska vatten. Från minsta fjällbäck till maktens korridorer. Vad vet du om det här området? Ja, jag är ju uppvuxen i Hudiksvalls kommun. Så att jag känner ju såklart till en hel del om vatten här och fiskat här sen barnsben. Joel och John är på väg till de övre delarna av Nianån där en regleringsdamm ska öppnas upp till förmån för naturvärdena. Johan leder arbetet med att återställa vattendraget. I 15 års tid har han drivit fiskevårdsarbetet i Hudiksvall och Nordanstig. Ett arbete som fler kommuner skulle kunna inspireras av och ta efter. John. Hej, Johan. Trevligt. Tjena Johan. Hej. Vad snyggt ni gör här. Ja, Vad börjar ta form. är det som händer idag? Jag håller på att göra en sjötröskel här, ett nytt sjöutlopp då, och ersätta dammen som var här. Ja, det ser verkligen annorlunda ut jämfört med när jag var här sist för en månad sedan. Absolut. Nej, så vi har öppnat dammluckorna nu och kommer väl att lyfta av dem senare idag. Ja. Fisken har redan börjat komma. Ja, ni har sett fiskar som var... absolut. Ja. De är nyfikna så de är snabbt på plats. Ja. Vi är till 100% glada över det här. Ja. Det betyder mycket för oss av olika skäl. Ja. Dels naturligtvis att vi får havsvandrande fisk upp här. Öring och ål och annat. Det ser vi fram emot. Och sen blir det väl vackert här också? Mycket vackert. Det ser vi redan nu att det kommer att bli. Ja, Så det här är roligt faktiskt. De här stora stenarna är verkligen en symbol för fiskevården. I höst kommer det stå stora havsöringar och leka i de här strömmarna. Och många havsöringar kommer vandra ännu längre upp, flera mil. Så det kommer helt enkelt sprudla av öring i det här systemet som sen kommer vandra ut på kusten och det kommer vara fullt med silverblanka torpeder där.
Öringens livscykel börjar på hösten när en vuxen havsöringshona gräver ner rommen i gruset. Den ligger sedan nedgrävd under hela vintern. På vårkanten, när de första solstrålarna tittar fram, kläcks öringen. Den stannar sedan runt 2 år i bäcken innan den beger sig ut till havs för att äta sig stor. Efter några år i havet återvänder havsöringen till sin barndomsbäck för att säkra framtida generationer av öring. För att den här livscykeln ska fungera är det viktigt att vattendragen inte har dammar. Det har man förstått i Hudiksvall och Nordanstig. Var tid har ju sin utveckling. Va? Och kraftproduktionen där var ju den som drev industrin från början. Nu är vi inne i en ny epok egentligen. Där de här har väldigt liten betydelse egentligen i produktion. Elproduktion. Vi har ju 8 större vindkraftverk i kommunen och några mindre också. Och bara ett av de vindkraftverken producerar lika mycket som de här kraftverken producerar, så att säga, om vi lägger ihop både i Harmångersån och i Gnarpsån. Och dessutom så ser vi ju potentialen i det här, om man skulle få den här fiskvandringsvägarna öppen. Vilken fantastisk resurs det skulle bli för oss. De som har varit där och fiskat har ju kommit tillbaka år på år. Nej, den var stor! Oh! Vilken harr alltså! Shit! Helsike! Där, ja! Oh, den är fin! Den är fin! Den är fin! Ja! Oh! Det är en fin harr alltså! Yes! Gud vad vackra de är, så de är så jäkla snygga. Du jobbar med fiskevård i 2 kommuner, Hudiksvall och Nordanstigs kommun. Hur jobbar ni i kommunen med fiskevård? Ja, det startade ju för 15 år sedan, det projektet jag arbetar i. Och då började vi med att inventera alla vattendrag i kommunerna. Och sammanställde resultatet till en fiskevårdsplan, och så har vi arbetat ut efter det sen. Hur långt har ni kommit hittills då i arbetet? Ja, hittills har vi har åtgärdat drygt 100 vandringshinder i vattendragen och restaurera 12 mil vattendrag ungefär.
Här är Milsbrodammen, första hindret i Gnarpsån. Och Nordanstigs kommun har valt att köpa in bägge kraftstationerna i Gnarpsån för att avveckla dem till förmån för naturvärdena i vattendraget. Genom att avveckla de här 2 kraftstationerna kommer vi att skapa 10 mil fria vandringsvägar i huvudvattendrag och biflöden och återskapa närmare 4 kilometer strömvattenbiotop när vi får tillbaka vattnet i torrfåror och över de dämda partierna. Även vid en sån här pass hög damm går med ganska enkla medel att återskapa miljön till naturligt skick. Och om 2 år kommer det vara en forssträcka här. Man kan tro att det vid en sån här hög damm produceras mycket el. Men faktum är att effekten på den här kraftstationen motsvarar bara en vanlig bilmotor. I Sofieholms kraftstation har man producerat el sedan 1909. Dammen som lett in vattnet till kraftstationen har effektivt hindrat all fisk från att vandra upp i vattendraget. Redan 75 meter från havet. Som en del i ett visionärt naturvårdsarbete köpte Hudiksvalls kommun in kraftstationen för att återställa vattendraget. Idag ska dammen öppnas och vattnet forsar fritt i Nianån. För första gången på mer än 100 år. Så här stannar man en maskin när inte ledskenorna stänger ordentligt. Men det funkar det här också, förbannat bra. Så går soffet i himlen in. Vad tyst det blev. Och man får väl säga som ålarna och öringen, de blir ju fria nu och har öppet hav framför sig. Och det är väl den vägen som, ja, det får bli så. Back to basic, som de sa. Ja, nu är man lite trött. Det har varit en intensiv dag, men allt har gått enligt planerna och nu rinner ån i originalfåran och kommer så att göra i framtiden. Ja, nu när vi har öppnat upp vandringsvägarna så kommer fisken att kunna komma
att vandra upp här redan i höst. Och vi förväntar oss att det blir bra många havsöringar som kommer här och vi har bra musik som kommer på hösten också. Så det ska bli spännande att se och följa Nianån i framtiden och se hur den utvecklar sig. 2 månader senare har miljön kring och i Nianån redan förändrats. Naturen har svarat direkt. I mynningen av Nianån provfiskar man nu från Karlstads universitet för att följa upp åtgärden. Där är en rackare. Ja, en liten. Nej, vad kul. Och där är en till. 2 stycken havsöringar. Nej, gud vad kul. Då blir det märkning. Ja. Snyggt. Jag fick dem. Båda 2. Snygga. Det ser ut att vara en hane och en hona här. Otroligt vackra alltså. Ja, fin. Man ser dem ha den där lekdräkten också nu. Ja. De ska upp och säkra framtida generationer av öringar i Hälsingland. Ja. Nu ska Jessica få märka dem här så kan vi följa dem under hösten. Otroligt intressant. Mm. Ja, men nu håller jag på att rigga upp här för att vi ska kunna sätta in sändare i öringarna. Så vi kan se var de tar vägen någonstans, både i år och eventuellt nästa år. Ja, nu har vi släppt tillbaka de här leköringarna. Men det är ju inte bara öring som använder de här vattendragen. Nej, vi ska gå och titta på några fällor där vi försöker fånga in flodnejonöga. Coolt. Det var bara här uppe. Ja, häftigt. Vi drar dit. Ja, jag hoppas att vi får se någon. Det är en i alla fall. 2 stycken här. Ja, härligt. Eller över dem sådär. Snyggt. Ja, flodnejonögan är en ganska anonym art i våra vatten. Ja, det är inte många som känner till den här. Nej. Och den är också beroende av fria vandringsvägar i vattendragen. För de föds ju här och ska återvandra till sina lek- och uppväxtområden. Ja. Och de leker på ungefär samma ställen som öring. Ja. Stenbottnar med syrerikt vatten. Mm. Kommer på hösten bägge två, bara att öringen leker på hösten och flodnejonögan väljer att vänta till våren. Ja, men det är ju många doldisar som har drabbats negativt av just vandringshinder. Och det kommer ju bli en väldigt stor effekt för egentligen hela den biologiska mångfalden här i Nianån nu. Ja, absolut. Absolut. Så det är kul. Det är någonting som många glömmer. Ja, det finns mycket flodpärlmusslor här, Johan. Det står många här nedanför stenen. Ja, absolut. Det är ju av olika storlekar också. Ja, men det är ju mycket musslor i framförallt de övre delarna av Nianån. Då har de klarat sig trots allt. För annars är ju flodpärlmusslorna en av de arter som drabbas hårt av vattenkraften. Och beroende av det fritt strömmande vattnet och sen också att det finns öring. För de, som små larver så lever de ju som parasit på öringar. Förhoppningen är att flodpärlmusslan, bestånden stärks också av att det blir mer öring och att vi får en naturliga flöden i ån framöver. För de växer ju väldigt sakta. De kan vara jättegamla. De här vi ser kan ju vara hundratals år. Ja, det tyder ju på att reproduktionen funkar någorlunda i alla fall. Kika vidare lite och se om vi ser några fler. Ja. Om man inte har fokus under vattenytan så är det lätt att glömma den biologiska mångfald som finns där. Lyckligtvis finns det politiker i Sverige som dyker ner i hårt arbete och inspirerar andra. Vinsten för kommunen, det tror jag. Dels så får vi mycket uppmärksamhet, inte helt fel. Besöksnäringsverksamhet är en annan del. Men framför allt så har vi ju skapat de här fria vandringsvägarna för våra fiskar. Det kommer att skapa annat djurliv också.
En annan del att kunna visa fram hur man som kommun faktiskt jobbar med åtgärder och att det går att göra saker och ting. Sen är det väl också så att man som kommun pratar om att det är väldigt många dammar runt om i Sverige, men att man också kanske måste våga prioritera att det här gör vi. Och då får väl andra saker stå tillbaka en tid, men att man vågar prioritera för att det ska bli någonting överhuvudtaget, det tror jag är viktigt. I naturvårdsarbete av den här storleken ska många olika intressen också samsas. Kring Nianån har man använt en metod som värnar kulturmiljön. Det går att ta tillvara både natur och kultur. Man har tagit bort hela lämningarna. Du ser där rakt upp där exempelvis. Där gick en dammvall tvärs över en gång. Och den är byggd alltså i slutet på 1800-talet. Men vi har kvar fundamenten på bägge sidor så vi kan berätta att dammvallen har funnits där. Så i det här läget så är det bara en vinna-vinn. Och det ska man också framhålla när man liksom pratar om liksom hur man kan jobba eller ska jobba, tycker jag, i den här typen av frågor. För utgångspunkten från liksom, i det kulturhistoriska perspektivet, det är att vi kan inte bevara allt. Det går inte, för då skulle liksom världen stanna upp. Däremot så kan vi vara medvetna om vad det är vi liksom mister. Och har vi gjort en bra dokumentation där så kan vi fortsätta berätta historien. Och här har det ju också blivit då så liksom, om man tittar nu liksom utifrån helheten med kraftverket som den sista liksom industriella verksamheten då, att här finns förutsättningar för att berätta ännu mer historia. Och i och med att alltså du ser ju här hur fundamenten är kvar, och det innebär att man kan också få den här visuella bilden, för hade man tagit bort allting här, ja, då står den här byggnaden som en tomt skal. Jag bara, jaha, sammanhanget. Men här finns sammanhangen kvar i miljön. Ända uppifrån, ska vi säga, från kraftverksdammen och hela vägen ner hit. Och det är jätteviktigt. Nu avslutar vi resan här i Hälsingland med lite praktisk fiskevård. Vi skapar lekområden för havsöringen i Nianån. Under den här resan så har vi sett väldigt många goda exempel på bra miljövårdsarbete. Men i Sverige finns det tusentals vandringshinder som måste åtgärdas. Och en kommun kan inte göra allting, men tillsammans kan vi göra stor skillnad. Många bäckar små.